Jag heter Sabina Johansson, jag är 30 år gammal och jag är civilingenjör i maskinteknik. Jag jobbar på SKF som produktutvecklare på en utvecklingsavdelning för självinställande rullager. SKF har utvecklat lager i över 100 år och är världsledande på att göra det med hög kvalitet och tillförlitlighet. Jag pluggade till civilingenjör i maskinteknik med inriktning på produktutveckling på Chalmers tekniska högskola i Göteborg. Jag har alltid haft ganska lätt för matematik och de naturvetenskapliga ämnena och alltid tyckt att det varit intressanta och roliga ämnen. Så för mig var det ett ganska naturligt och enkelt val att plugga på en teknisk utbildning. Min utbildning betyder att jag har en trygghet och en bra bas att luta mig mot. Jag vet att även om jag ställs inför ett problem där jag inte direkt ser det självklara svaret så kan jag ändå resonera mig fram till vilket tillvägagångssätt jag behöver använda för att lösa problemet. Det roligaste på SKF är att man får vara med från första idé till slutgiltig produkt. Jag kom precis hem från vår fabrik i Malaysia där vi har infört en ny produkt och i det projektet har jag fått vara med från allra första början. Och den produkten som vi nu har utvecklat uppfyller inte bara kundens krav utan det gör det på ett mer hållbart sätt. Och det är jättekult att få vara med och vara en del i allt detta, att jag som ingenjör kan påverka vad SKF har för produkter där ute på marknaden. Det bästa med att vara ingenjör är att man alltid ställs inför nya problem och nya frågeställningar. Och det är jag tillsammans med mina kollegor som ska försöka komma på lösningen på de här problemen. Och det finns inget facit utan det är vi som skapar facit under tiden som vi löser problemet.